Ja, då har vi två gäster med oss. Jag tänker att ni får presentera er själva. Hej, jag heter Evin Insiro och är Europaparlamentariker för Socialdemokraterna och kandidat nummer 3 inför stundande val. Och jag heter Ann Linde. Jag var Sveriges utrikesminister i den socialdemokratiska regeringen. Jättefint, välkomna. Tack. Vi börjar med Evin här. Som första frågan är, hur går ditt arbete inom socialdemokratin och vad är målet? Ja, just nu så är det ju Europaparlamentsval den 9 juni, så det är all fokus på det. Jag har ju under den gångna mandatet fokuserat på att ta kampen mot antidemokrater och stå upp för mänskliga fri- och rättigheter i Europa och utanför. Det är enormt viktigt i den tid som vi just nu lever i att stå upp för internationell rätt, oavsett vem som är förtryckaren och oavsett vem som är den förtryckte. Och andra frågan, du är idag här i Bredäng, besöker hos oss i Nevros FC. Vi har en fotbollsmatch idag där ni två besöker oss. Vi är väldigt tacksamma och glada också. Hur viktigt är det med ett svensk kurdiskt lag här i Sverige? Ja, men det är himla kul att vara här och heja på. Och vi vet ju att ni är högst upp i ligan. Jag hejar på och hoppas att det fortsätter så här. Det är givetvis enormt viktigt att ha det svensk-kurdiska laget. Jag är ju själv kurdisk ursprung från Ahmed Diyarbakır. Och jag är här för att heja på. Och jag ser fram emot en vinst idag. Yeah, jättefint. Och Ann Linde, frågan till dig, en direkt fråga. Du har besökt Kurdistan, vad vi vet. Berätta lite om det. Jag har besökt Kurdistan flera gånger, både irakiska Kurdistan och turkiska Kurdistan. Jag har faktiskt också besökt Iran, och det är en oerhörd styrka att det finns så bra relationer mellan Sverige och Kurdistan. Det är många i Kurdistan som känner till Sverige och som kan använda det på ett bra sätt för Sverige och tvärtom. Så det är en styrka för vårt land, och det har jag märkt som utrikesminister och också som handelsminister. Därför det finns flera av de kurdiska personerna som har flyttat tillbaka som öppnar handelsförbindelser mellan Sverige och Kurdistan. Så det är något som vi är stolta över. Jättefint. Vad tycker du som före detta utrikesminister att Evin gör skillnad? Evin är en av de parlamentariker som har gjort störst skillnad. Bland annat så har hon och ytterligare en kvinna i Europaparlamentet sett till att för första gången någonsin finns nu en lag om mäns våld mot kvinnor ska upphöra och mot våld i nära relationer. Det har aldrig tidigare funnits i EU. Utan Evins arbete hade det inte funnits. Och även i andra frågor har hon gjort stor skillnad. Så Evin Inşir är faktiskt en av de parlamentariker som har gjort mest avtryck i Europaparlamentet. Jättefint. Återigen, vi är väldigt, väldigt glada av att ni är här. Besöker Nevros FC. Och ni ska få njuta av fotbollsmatchen idag. Återigen välkomna. Och tack så mycket för den här tiden. Tack så jättemycket. Tack.